bingo i polska efter två bröder som hette Nyland, kallades för Nylandspojkarna. Och det finns tre låtar som är allmänt spridda, allmänt spelade. Många spelmän kan de här låtarna. Den ena kallas för Nylands nerifrån och börjar på ett A och klättrar uppåt. Och en annan kallas för Nylands uppifrån och börjar också på ett A och klättrar neråt. Och sen har vi Nylands mittemellan. Och det finns fler också. Det finns någon som är inifrån och ut. Någon där. Men Nylands mittemellan tänkte jag idag. Och vad ska vi säga om Vingsjö? Det är ju så kallad finnmark. Kallas det för vad? Rättviks finnmark. Och det här med finnmark, det började redan på 1600-talet. Alltså Sverige bestämde att vi behövde mer folk. Och tillät då invandring från Finland. Och då fick de bosätta sig. De blev tilldelade områden utanför de bebyggelser som fanns då. Så det blev alltså Ludvika finnmark, det blev Orsa finnmark, Rättviks finnmark, Malungs finnmark och sådär. Och egentligen i hela Mellansverige och Norrland. Från Västmanland och uppåt i princip. Så blev det sådana här finnmarksområden. Och det var ju områden som ingen hade bott på tidigare. Så det var urskog. Riktig urskog. Inte de här granplanteringarna och tallplanteringarna vi har nu, utan riktig urskog. Och finnarna hade en teknik som kallades för svedjebruk. Och det innebär helt enkelt att man bränner ner urskogen och får väldigt bördig åkersmark efter ett tag. Och det är ju vad de håller på med i Amazonas nu. Vi gjorde det redan på 1600-talet. Miljödebatten fanns väl inte då. Men, okej. Den filosofiska kvarten har tagit slut och nu ska vi spela Nylandspojkarnas polska mitt emellan. Den går i D-dur. Thank you.
Ungefär så. Och om jag tar den lite sakta. Alltså nu spelar jag mycket med dubbla strängar och sånt här. För jag tycker den inbjuder till det. Man måste inte, men den inbjuder till det. Jag tar en lite promenadhastighet med, ja, som jag minns att jag spelade den alldeles nyss. Thank you.
man sluta med första. Det blir liksom för markerat, så jag döljer dem där lite grann på det här viset. Det är alltså stråkföringen. Istället för rycka till och spela, ja, då har du ju de ingredienser du behöver, tror jag. Med dubbelgrepp så är det ju de toner som passar in i ackorden i en enkel tre ackordslåt i David dur, D-dur. Så att du hittar ditt sätt att spela den här låten som funkar för dig. Oavsett om det är liksom, ja, nybörjare att spela ett tag eller halvproffs. Har du någon nytta av det här så blir jag glad. Tack för idag. Hej då.